Bilbränder, handgranater och mord, det är ämnen som står på agendan när vi drar igång säsongens allra första krimkvart. Ja. Välkommen tillbaka efter semestern. Tack så mycket. Min plan var ju att jag skulle gå igenom sommaren och berätta vad som har hänt under sommaren. Men det räckte ju bara att gå en vecka tillbaka. Så tyvärr får man väl säga. Ja, tyvärr får man säga. Mm. Och förra veckans stora snackis var ju det här Arboga-mordet, sommarstugemordet som det kommer att kallas. Där en 41-årig kvinna då greps förra tisdagen på Arlanda på väg ut ur landet. Hon greps där tillsammans med sin 18-årige sambo. De två misstänks för att ha överfallit kvinnans föräldrar och dödat pappan och svårt skadat mamman. Mm. Det här var ju då väldigt bara det uppseendeväckande. Och sen kom det ju nya detaljer hela tiden. Att kvinnan hade då varit sexanklagad tidigare. Att tvinga till sex med flyktingpojkar på ett HVB-hem som hon drev. Och att hennes make mystiskt dött ett år innan. Allt det här kom inom några dagar. Så kvällstidningarna höll ju på att explodera. Men de greps på tisdagen, de släpptes på fredagen. Och sen dess har det ju varit alldeles tyst om det här fallet. Och vad ska man tolka utav det? Ja, det finns ju två tolkningar man kan göra. Det ena är att polisen vet inte riktigt hur de ska gå vidare, att de var tvungna att ta henne för tidigt. Det andra är att hon kanske är oskyldig. Mm. Det är ju egentligen ingen som har räknat med den alternativet, att hon kan ju vara oskyldig. Men nu har i alla fall polisen gått ut med nya bilder på en bil som man söker iakttagelse om. Det är en Volkswagen Touran, en sån här bil som vi ser här ute nu. En Cross Country 07. Och den här vill man då ha tips om man har sett då i Arboga-trakten kring det här sommarstugeområdet. Och den här bilen tror jag att... Den vi ser där, det är inte en sån bil, utan jag tror faktiskt att det är den bilen man söker. Även om man inte bekräftar det på polisen, så tror man att det är den bilen man vill ha tips om. Min första rubrik där var överfallit föräldrarna och pappan död och mamman svårt skadad. Mm. Ja. Vad hände där rent förhörsmässigt? Vad vet alltså, det började ju med att mamman då blev misstänkt för att ha vållat makens död. Mm. Vilket i och för sig inte så konstigt, för om man tittar på hur mord går till i Sverige så är det två personer i ett begränsat utrymme, oftast alkohol, en av dem dör. Mm. Och i 8 fall av 10 så är det den andra som har gjort det. Så det är inte så konstigt att polisen misstänkte henne från början. Men sen gick det ett par dagar, hon var så svårt skadad så man kunde inte höra henne. Efter 2 dagar tror jag det var, så kunde man höra henne och då avskrevs misstankarna. Och det var ju då misstankarna riktades mot dottern istället. Mm. Jag tror att det här är någonting som vi kommer att få följa upp väldigt noga. Och nu såg jag så sent som idag att när det gällde makens död så har ju försäkringsbolaget gjort en egen utredning som man då har lämnat över till polisen. Den 41-åriga kvinnans make som dog för ett år sedan. Ja. Försäkringsbolaget vägrade betala ut livförsäkringen för man tyckte att det var skumt. Man gjorde en egen utredning och den utredningen har nu polisen tagit tag i och ska gå vidare med. Så att vi får anledning att återkomma tycker jag. En annan sak som det har pratats mycket om det är bilbränder. Det har ju varit ovanligt många rapporter i veckan om, eller under ett par veckor om att det har varit bilbränder runt om hela Sverige. Det var ju liksom inte bara i storstäderna där vi normalt sett kanske är vana att höra det utan på andra ställen också. Och så har det ju diskuterats som det alltid gör när det är sådana här känsliga ämnen. Har det ökat eller har det inte ökat? Finns det statistik? Finns det inte statistik? En del menar att det har inte alls ökat. Det är bara rapporteringen som har ökat. Andra menar att det har ökat. Den statistik som finns som är säker, det är ju MSB, Myndigheten för samhällsskydd och beredskap, som gör då statistik på utryckningar på bilbränder som är anlagda. Så det är ganska specifikt. Och här ser vi då över hela landet hur det har utvecklats. Och det senaste är ju från 2015 då. Så det är förra året och då ser vi att det har ökat där lite grann. Men om man då går ner lite grann och tittar så ser man att i vissa ställen som Malmö och Göteborg som vi läser mycket om, där har det faktiskt minskat till 2015. Vi pratar fortfarande bara 2015. Mm. Andra städer, Stockholm, Örebro, Västerås har ökat. Västerås väldigt kraftigt. Västerås leder statistiken om man tar hänsyn till befolkningen. Så att jag tror att polisen håller på och sammanställer statistik över just sommaren 2016, så får vi ju svart på vitt. Har det ökat eller har det inte ökat? Mm. Jag har en känsla av att det har ökat. Och sen har vi det tragiska i Göteborg som hände nu häromdagen.
granatattacken där. Ingen är fortfarande gripen. Och det här är ju en gängkonflikt i Biskopsgården mellan två gäng, norra och södra Biskopsgården. Den här har pågått ganska länge. Vi vet ju restaurangmordet, restaurangattacken var ju en del av den. En av de som dömdes är skriven i den här lägenheten, så att det finns ett samband där. Det är inte första gången som ett barn dör i just den här konflikten, utan för ett år sedan så sprängdes en bil i Torslanda. Och då var det tre vuxna och en fyraårig flicka som dör. Så att det är liksom, den har pågått länge och den är, eftersom det är två döda barn. Alltså det är ju helt sensationellt. Två döda barn i en konflikt gör ju att den är helt unik. Ja, men med din erfarenhet, Hasse, av svensk kriminalitet, att kasta in den här handgranaten här när man vet att här finns inte den personen som vi söker, för han sitter inne. Ja. Här finns andra personer. Precis. Och många av dem är barn. Ja. Huruvida gärningsmannen visste att det fanns barn där inte, det tror jag inte. Men att den personen som var ute efter inte fanns där, det visste man. Ja. Det var helt rätt. Det här är ju en markering. Ja. Men att gå liksom, mot andra då, precis. Det beteendet, vad säger du? Det är ett beteende, ja, men det har vi sett då i den här konflikten tidigare. Det är ju så det har gått till. Det började faktiskt med bråk om en tjej och sen så har det eskalerat. Mm. Och det är attack och motattacker och risken är väl då att det blir en upptrappning. Det har det väl blivit hela tiden fram till ja, det har nu, det blivit hela tiden. Ja, det, verkligen, det måste man ju säga. Men vad är då nästa steg? Och kan polisen stoppa det här? Och det som jag tycker är intressant med de här två sakerna vi pratar om, granatattacker och bilbränder, är att det är egentligen samma fenomen, menar jag. Alltså granatattackerna är en utveckling av bilbränderna, som är en utveckling av när man kastar sten på utryckningspersonal som kommer, som är en utveckling av klotter. Alltså det börjar inte med att man kastar granater på barn. Det är inte där det börjar. Nej. Det börjar tidigare. Och jag tror att vad vi ser är ett ganska stort misslyckande från polis och myndigheter att stävja de här problemen. Och jag tror att nu när man ska börja leta efter den här killen så är det mycket svårare än om man hade gjort tidigare. Och det finns internationella erfarenheter på där man faktiskt har knäckt den här typen av gängbrottslighet, i New York till exempel. Magnus Lindgren från Stiftelsen Tryggare i Sverige är med oss på telefon, hoppas jag. Magnus? Ja, jag är med. Du, det här med att man knäcker gängbrottslighet, det finns ju exempel på, inte minst från New York. Där man alltså, och då börjar man inte med den stora grejen, utan man börjar med det lilla klottret. Ja, det finns ju till och med kriminologisk forskning som hjälper oss att göra rätt i de här sammanhangen. En teori som heter Broken Windows, som helt enkelt säger det, att är det ett område där vi har klotter eller där det är en trasig glasruta eller trasig belysning och det här inte snabbt åtgärdas, då vet vi erfarenhetsmässigt men också utifrån forskningen att det lätt leder till mer klotter. Fler trasiga fönster, mer trasig belysning, och då är vi inne i en negativ spiral som gör att människor lätt får intrycket av att det är otryggt i det offentliga rummet, vilket gör att man drar sig för att vistas där. Och då har vi helt plötsligt en allvarlig situation, nämligen det att det offentliga rummet domineras av en grupp. Och det är ju mindre problematiskt om det är kvinnliga pensionärer och betydligt mer allvarligt om det är unga killar. Och då minskar också den sociala kontrollen. Och när den sociala kontrollen minskar, ja, då ökar brottsligheten och otryggheten. Så att det är en negativ spiral. Men du håller med om att det hänger ihop det här med att man kastar sten på utryckningspersonal, att man bränner bilar och att man sen skjuter på restauranger och kastar handgranater. Att det är samma spiral. Jo, men visst är det. Brottsförebyggande rådet har ju själva till och med sagt så här, att det finns enklaver i Sverige idag där svensk lag inte gäller. Mm. Och det stämmer väl inte riktigt, men det som stämmer är ju att svensk lag kanske inte alltid har tillämpats i vissa områden. Och jag menar, grunden för att komma till rätta med de här problemen som hänger ihop, precis som du säger, Hasse, det är ju att det finns en lokalt närvarande polis. För 98% av invånarna i de här områdena vill ju inget annat än alla vi, nämligen ha lugnt och tryggt, kunna sända ungarna till skolan, ha bra skolor, kunna använda det offentliga rummet. Men så har vi de här 1-2% som sätter nivån för området. Och det har fått eskalerat, för att baksidan på just den här Broken Windows-teorin, det är ju då att det blir en... Det riskerar att bli ett misstroende mellan den lokala polisen, framförallt om det inte finns en särskild lokal polis,
och delar av befolkningen. Det är ju det vi ser i New York nu. Men när man pratar om det här problemet så pratar man ofta att det är väldigt komplext, att man måste börja med den sociala miljön, man måste börja med integrationen, man måste börja här uppe. Men du menar att det är precis tvärtom, man ska börja med det lilla så löser sig det stora. Alltså, det finns ju många ideologier som styr den kriminalpolitiska verksamheten. Utifrån ett sverigedemokratiskt perspektiv så handlar det om att minska invandringen. Utifrån ett högerperspektiv, hårdare tag. Utifrån en vänsterretorik, ökat fokus på sociala bitar. Men det går faktiskt att börja med det lilla. Hela tanken bakom arbetet i New York som ni lyfter fram till exempel. Allt inte guld och gröna skogar där, ska vi säga. Men det är ju att ta hand om de små problemen. Men så tar de stora hand om sig själva. Och det är klart att det är en grov förenkling. Men det sänder signaler genom att ha en god förvaltning. Genom att snabbt åtgärda klotter och trasiga fönster etc. Så att det finns mycket att göra i det lilla. Man behöver inte se det så komplicerat. Även om det är något stycke förstås här komplex situation. Tack, tack Magnus. Så mycket, Magnus. Ja. Ja. Och tack Hasse också. Tack så mycket. Säsongens första kring. Säsongens första. Vi ses igen nästa vecka. Ja, men det gör vi. Ja.